Om en liten stund så ska vi ha en stor debatt. Ett nytt förslag väcker starka reaktioner. Hur ska vi överleva? Det blir debatt alldeles strax. För först ska vi prata om 4 miljoner svenskar. Det låter som en folkrörelse. Där den som är snyggast och mest framgångsrik och har flest kompisar är den som vinner. Och sen är ju frågan också då, vem är det som äger ditt liv? Det ska vi prata om. Jag tänkte börja med Kristoffer. Jag bodde utomlands i några år och när jag kom tillbaka till Sverige visste ingen att jag var här. Jag fick jobb. Ja, alltså jag tyckte om det. Jag tyckte det var jätteroligt. Jag är inte liksom en dum människa. Jag skulle vilja säga mig själv som ganska intellektuell. Men, är jag för rund? Vad är det för fel på mig? Lena, håller du med om det? Alltså, för nu låter det som att det här förslaget inte är något förslag. Det, ja. Ja. Men vi han är liksom... Slänger ut som förtryck. Hur man ser din situation? Alltså ni som får en massa extra kompisar. Du kan väl ta ansvar för ditt vuxna liv. Debatten blir ju mer och mer obskyr. Ja, det öppnar upp snarare mellan människor oftast. Vi kan ju liksom så säga, nej men sluta. Fast vi kan ju inte det. Jag är en tjej och den dagen jag får barn så är jag en mamma också. Ingen är perfekt. Nej, det är ju inte. Man får nog sätta in det här i ett sammanhang. Vad vi ska veta också, det är ju att det är skillnad mot de flesta andra länder i Europa. Är Sverige ungefär en tredjedel av hela Europa. Så är det. Ja. Hur ska man lösa det? Jag vet att du är inne på att... Mm. Ja, nej, jag har förstått att det här har väckt känslor, så det är väl bra att kunna förklara vad jag menar. Jag är ju inte bara kulturminister, jag är också full. Anna-Lika, hur låter det förslaget i dina öron? Ja, alltså jag... Skittufft. Det är en allmän regel att troll är bäst. Alla gillar troll bra. Alltså det tror jag alla kan hålla med om. Det är okej. Frågan är bara, diskuterar vi detta? Först på ett samtal som försvinner. Bla bla bla. Vad säger du till dem då? Jag tänker att det gnälls väldigt mycket. Jag tror att den är enkel att ta till. Det är roligt. Det är kul att göra så. Det är kul att visa att man är anti. Det är en värld som inte riktigt finns. Liksom. Har de fest? Precis. Ja. Det kanske händer en fest någonstans, jag har ingen aning om det. Ja. Datorer i USA, man vet inte riktigt vad som kommer hända med dem i framtiden och man vet inte riktigt heller hur de används idag. Sen så ringer min flickvän och säger att jag ska befinna mig där. Jag tror det där är faktiskt förlöjliga diskussionen ganska mycket. Men det måste vara tufft att överleva ibland då? När man jag har haft det jättetufft, ja. Jag har varit bostadslös och inte haft mat för dagen. Och jag har haft det väldigt, väldigt tufft och jag har kämpat väldigt, väldigt hårt. Ja, men nu blir det, den debatten kan vi inte ta nej, nu. Men, nej, men vad fan? Ja, ingenting. Hej då.